Ja. Du pratar. Och, hostar du Pippi? Ja. Du pratar. Mm. Ja. Jag hör vad du säger. Jag hör dig. Mm. Jag hör dig. Mm. Jag hör vad du säger. Jag hör dig. Jag hör dig. Ja. Jag hör dig. De pratar. De pratar med varandra. Du pratar med mig. Det är samma språk. Ja. Vad pratar ni om? Vad pratar ni om, Bibi? Vad pratar ni om, Bibi? Ja? Ja? Vad pratar ni om med kompis Madeleine? Ja. Madeleine. Madeleine. Kompis Madeleine. Ja. Ja. Madeleine där. Du får visa dina leksaker. Jag tittar på mamma. Mamma tittar där. Ja. Ja. Ja, jag hör att du pratar med mig. Du pratar med mig. Du pratar med mig. Och jag är snäll. Det är därför du pratar med mig. Ingen annan. Här kommer nu då. Här kommer nu då. Ja. Vem är det som kommer nu? Är det ett Det är spöke? Marcus. Är det ett spöke? Det är Marcus. Hon pratade med mig alldeles nyss. Hon pratade med mig. Gjorde hon det? Ja. Hon rökte med mig. Hej. Pickaboo. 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 Kom bakom mig. Pickaboo. Pickaboo. Hej. Hej. Där är ett där. Usch. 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 Eller hur? Var det Usch. inte? Jaha. Ja, det är jätte som en isbana. Du. Usch. Usch. Kan du säga så? Usch. Kan du säga så? Usch.